Hej allihopa! Tjena! Idag så är det onsdag och det är dags för hoppträning igen. Mm, det stämmer bra det, och jag ska hoppa Bella precis som förra gången. Och det gick inte så bra på pappa på förra träningen, vilket ni kan se på filmen som jag länkat i beskrivningen. Så han var inte så sugen på att rida idag, Anna. Nej, han var ju inte det. Han kände sig lite osäker och otrygg, och han hoppade, han skuttade några block igår. Och det kändes inte jättebra, så han, det gick bra i höger varv, men inte vänster. Ja, det gick bra i vänster men inte höger. Ja. Så jag sa att, ja men strunta i hoppträningen ikväll då, så kan vi ta någon lektion hemma. Mm. Helt utan krav, bara lågt och hitta tillbaka igen, så kanske han kan vara med på hoppträningen därpå eller någonting. Men som tur är så har vi vår stallkompis Elin som ska hoppa honom istället. Mm. För jag har inga stövlar, för du har ju snott dem. Jag har gjort det. Mina, de är inne hos skomakaren. Jag får antagligen tillbaka dem på fredag, I hope. Så därför så får inte Anna hoppa där. Hon får, men hon vill ju inte. Så Elin var snäll och vill hoppa istället. Ja, för Elin hon vill börja hoppa lite mer. Hon står där borta med Boppan. Och Boppen är ju världens bästa läromästare. Så att Elin har hoppat honom två gånger tidigare, va? Mm, ja. Ja. Och du känner dig trygg på honom? Ja. Jo, han är jättestän, men jag är ju rädd. Ja, nej men det, jag tycker det har gått väldigt bra för er. Och man kan ju säga att Boppen är ju rätt olik din egen häst. Ja, verkligen. Det är väl typ motsats. Elin har ett litet fullblod som kanske är typ 1,60 i makrillalat. Typ. Boppen är en gigant, så att de är rätt olika. Men det ska bli kul att se i alla fall. Yeah. Det har gått väldigt bra när jag hoppat honom då två gånger tidigare. Så att jag är i alla fall inte minst orolig. Nej. Och innan vi lastar och drar iväg så vill vi bara tipsa om att den 23 september så har vi ponnyhoppning på Vara hästsportklubb, det vill säga vår ridklubb, som vi är med och arrangerar. Jag ska bland annat stå i kafeterian och se till att det finns bra väggmat, och Anna, du är barnchef. Jajamän, jag ska hålla koll på att alla funktionärer gör rätt helt enkelt. Exakt, och vi kommer ha klasser mellan lätt E och lätt C, och sen så kommer man även ha chansen att vinna ett par träningar för oss om man blir placerad. Så det kanske är ännu en anledning för några av er att komma dit, så vi hoppas att vi ses då. Ska du gå på? Vänta, vänta. Nej, det är en tjej. Vänta, vänta. Ja. Oj, han höll ju på att komma utanför den nästan med benet. Ja, det kommer att vara med ett steg till. Nästan av ett eller ett skogård för att vinna. Så, tack! Oj, först. Sen. Nej, fram. Så, tack! Så där, då har själva träningen dratt igång, och här har vi Elin och Boppen. Och första övningen så hade vi tre stycken små block som vi skulle få plats med fyra språng emellan. Vilket är väldigt lätt på Boppen, men verkligen inte lika lätt på Bella, för hon orkar ju inte samla galoppen på samma sätt som Boppen. Men hon gjorde ändå sitt bästa, och jag märkte verkligen på henne att om ni ser redan här nu andra gången vi kommer, att hon är tillbaka mycket mer och verkligen... Hon försöker ju göra rätt hela tiden när hästen, och det är därför som jag älskar henne så mycket. Hon är ju lik Boppen i många aspekter. Och när ni ser för Boppen och Elin så är det inga problem att få plats med fyra språng, även om han är stor. Egentligen så är det väl tre språngs avstånd här emellan, men vi skulle försöka klämma in fyra. Och här kommer vi till vänster varv, där Bella, hon är svagare i vänster galopp än höger galopp, så hon kan inte alls samla den på samma sätt som höger galoppen. Därför blev det lite trav där. Men man ser redan här att hon får ihop galoppen bättre och faktiskt orkar galoppera hela tiden emellan. Även om hon säkerligen egentligen inte riktigt orkar, så verkligen anstränger hon sig för att klara av det. Och det är det som är så härligt med henne. Där hoppar hon väldigt stort och fint. Hon hoppade väldigt stort på planket de två första gångerna, tre kanske. Och vi hoppar på hörnlinjerna här, och det var ganska klurigt att komma på den här första gången, för hon stod emot rätt mycket eftersom det var en publik och så som hon kollade på. Men annars, inga problem, och det är nyttigt att träna på såna här lite svårare linjer också. För Elin och Boppen var det såklart inga problem. Han är ju väldigt okomplicerad på så vis, och väldigt lätt att få med sig svängarna och lägga på hinder och sådär.
Och nu ska vi komma åt andra hållet, så vi kommer från långsidan och uppåt istället, som att man hoppar upp mot kortsidan. Vilket också gick bra med Bella. Hon kändes ganska lätt att få med sig i svängarna den här träningen. Överlag så är hon mycket lättare att rida, alltså på bortaplanen hemma kan man säga. För jag fick jättebra känsla förra träningen och jag fick jättebra känsla den här träningen. Men hemma när jag hoppar så upplever jag att hon blir mycket mer brötig. Alltså att hon gärna bara vill dundra fram och inte är lika försiktig. Utan hon lyssnar väldigt mycket bättre på mig när jag är iväg och hoppar. Så det känns ju väldigt skönt ändå får jag säga. Och nu så kommer vi bara att ta en fristående oxer och sen ska vi hoppa kombinationen. Jag kände ju att jag fick bra flyt här med Bella. Och det är just för att hon är framme för skänken samtidigt som hon inte drar iväg och blir dragig liksom. Så då kan jag lägga henne bra på hinder lätt. Och här hoppar hon också fint, precis som hon brukar göra. Och här kommer Elin och Boppen och ska göra samma sak. Hon går av något stort där men ändå fint och i balans. Och ni ser att Elin hon har ändå en bra galopp i Boppen, så att även om man kanske kommer lite stort eller lite nära ibland så har han inga problem att hoppa ändå. Det var ju lite det som blev med pappa förra gången, att han inte fick till den här energiska galoppen som Boppen behöver. Och nu så ska vi komma på en riktigt klurig linje, tänkte jag. Jag sa att det här kommer ju aldrig att gå när jag skulle rida den här första gången, men det var ju faktiskt inga problem. Och jag är så himla stolt över Bella, för när vi fick henne, alltså jag hade jättesvårt att ens typ kunna svänga henne på en volt i galopp, för att hon var alltså ganska svårsvängd, svag i galoppen, och även om hon alltid har varit väldigt ambitiös och liksom härlig att rida så hade jag väldigt svårt för att just svänga henne och att hon kanske blir lite stark och så jag tänkte att hur ska det här gå, för vi har inte riktigt kunnat träna på såna här snäva svängar hemma, men det var ju absolut inga problem ska jag väl inte säga, för jag fick ju anstränga mig väldigt mycket för att liksom rida rätt och få svängt henne. Men att hon är så pass stark och lydig nu att hon kan göra såna här snäva svängar, det är jag riktigt imponerad över. Så jag var väldigt nöjd över henne när jag märkte att hon klarade av de här svängarna. Och för Boppens del så är ju det här är ju lite av hans paradgren kan man säga. Han är ju expert på att göra snäva svängar och ändå komma väldigt lätt och bra på hinder även om man är så stor. Han är ju extremt smidig trots sin storlek på 182 cm. Så sådana här övningar är väldigt roliga att göra på honom tycker jag personligen. Och vi hoppade ju generellt bara lågt idag förutom typ de tre sista hindren för mig. Och det var kanske bra, för det är ju som sagt klurig övning, speciellt för en ung häst som jag har. Och för Elin som bara har hoppat typ tre gånger den senaste tiden. Så ja, men väldigt rolig övning och klurigt för att både jag och Bella fick verkligen tänka till. Hon kunde inte bara dundra på och jag var verkligen tvungen att hela tiden få med mig ytterhjälperna, ha en bra galopp som inte blir för lång och titta på hindren i god tid och så vidare. Och jag tyckte att jag fick till en bra ridning. Här så kommer hon i korsgalopp, men samtidigt det måste de ju kunna hoppa i också, för det kan ju inte alltid bli perfekt hela tiden. Sten han kallar ju mig för fröken perfekt ibland för att jag är lite för noggrann. Jag menar, det spelar egentligen ingen roll hur man tar sig över hindret, bara man kommer över. Sen om det är korsgalopp eller fel galopp eller rätt galopp eller om man kommer lite nära eller långt ifrån, det spelar ju egentligen ingen roll så länge man kommer över hindret, och då gärna felfritt också, såklart. Boppen riktigt fin där i kombinationen med Elin. Följer med henne fint i svängarna hela tiden. Och här rider vi som på en liten åtta kan man säga. Att själva övningen gick ut på att det skulle bli en full åtta. Och nu kommer jag och Belsie här på det absolut sista som vi red, när vi hade höjt upp hindren lite grann. När vi hade höjt upp oxen och kombinationen. Och hon var väldigt fint med mig där i svängen också tycker jag. Det märks på henne att alltså, bogen glider ut betydligt mer än på Boppen, för hon orkar inte riktigt än. Men hon gör sitt bästa och hon hade så bra galopp och jag kunde lägga henne rätt hela tiden, så jag var supernöjd med henne. Så där brudar, då var träningen färdig? Jajamän, den är klar. Och om jag börjar med mig och Bella så är jag väldigt nöjd med Bella. Alltså hon sköter ju sig hela tiden. Hon är ju en riktig klippa, men hon kändes riktigt fin idag. Och vi gjorde ju alltså de svåraste övningarna som vi någonsin har gjort idag. Och det var ju inga problem. När Sten la upp den här, första gången vi skulle komma på den här zigzacken. Jag bara, det där kommer aldrig gå. Men där hade jag ju fel. Ja. Det betvivlade vår förmåga lite där, gumman. Och du då Elin, hur kändes det för dig?
Jo, men det känns väldigt bra faktiskt. Jag har inte hoppat på, ja, jag har hoppat honom 3 gånger eller någonting. Sen har jag inte hoppat på några år, så jag är väldigt nöjd faktiskt. Ja, men jag tyckte det var skitbra och du var modig också. Du red på framåt och ja, ja, skitbra. Men, det var roligt. Ja. Det vill jag gärna göra om. Ja, det får du. Nej, men ni var jätteduktiga alla 4. Så bra jobbat idag. Tack. Men det var allt för dagens video och glöm inte bort att prenumerera på vår kanal för ännu fler träningsvideos och alla andra sorters hästiga videos. Och spana gärna in vårt senaste klipp om ni har missat det. Ha det så bra så syns vi igen i nästa video. Det gör vi. Hej då! Hej då.